Tjena Marcus Nyman och välkomna till ett nytt 91-avsnitt. Sist så visar jag den nya och uppdaterade kärnkloden som tar en fjärdedel så mycket prestanda som den förra. Men också så börjar det stora bygget på kärnkraftverket som ska sortera världens allt skräp på ett väldigt högteknologiskt sätt. Och vad som händer härnäst får vi se nu. Yeah boy! Hej! Vill du hjälpa mig med en grej eller? Nej, okej då. Jag spelar in just nu. Okej, okay. Ja, hej då då! Ja, men sådär ska du fan inte säga, du måste censurera och skit ju! Jaha, oj, jag menar inte F-ordet som jag sa tidigare, som jag inte sa tidigare. Som jag inte sa tidigare. Nej men, vad tror jag? Adam har ju lagt ut sin skattjakt. Ja. Och så vitt jag vet så ska det finnas 5 stycken clues som kan börja liksom själva storyn till det. Okay. Och de är gömda någonstans i Nerethia. Och jag har gått runt här i Nerethia i typ, jag vet inte, 20 minuter kanske. Och jag har inte hittat någonting. Så jag undrar om du kanske vill teama upp på den här lilla questen. Ska vi teama upp? Okej, ja det låter asbra. Jag är riktigt taggad. Men vad är priset? Priset tror jag är typ, vad fan var det? Typ 64 kylkeboxes eller någonting. Okej, men jag gör så här för att jag är så snäll och jag har så mycket kylkeboxes. Så vi teamar upp, för jag tycker bara det här är fett kul. Men du får priset, så att vi kan få en... Åh nej, Smörre, det går inte med på. Alltså, det är dåligt för mitt håll. Jaha, okej, men då vill jag ha... Jag vill ha 60%. Ja, okej, men det låter med. Nej, okej, vi kan köra på andra, det är lugnt. vi spottar på den. Nej, men jag har gått runt i centrum och grejer. Han sa att 3 stycken av ledtrådarna låg på vägar man brukar vara på. Vägar man brukar vara på? Ja. Och det är ingen som har klarat den här liksom questet än, nej? Nej, alltså jag tror inte någon har lyckats hitta något av det än. Så jag vägar tror man brukar... Vart är du någonstans? Jag är vid dig. Liksom... Va? Jag är vid Targene, du flög. Men vad fan, jag lyfter ju precis därför att jag kommer... Alltså det känns ju som att Targene är ett ganska stort... Mark 1. Det är ingen... Ha! Mark 1. Oh, kanske här, vänta. Nej. Fan. Alltså, jag vet inte vad det är. Har han lagt liksom en bok, en låda? Måste jag öppna alla lådor? Han har bara sagt något. Alltså, vad är det som står det? Jag har ju fan tjänat 26, eller 64 diamant. Varför har du inte sagt någonting? Jag heter Marcus, jag lyssnar aldrig. Vänta, nu ska jag se här. Det finns en skattjakt på servern där jag lagt ut ledtrådar som börjar nu. Varje gång jag lägger ut en ny video för ni tycker kommer nästa plats ledtrådar läggas dit så att ni kanske hittar... Vadå, okej. Okay. Och hur många videos har han gjort? Men alltså, en sak jag undrar också. Är det okej om vi går till hans hus och försöker leta efter questen i hans hus? För att så vitt jag vet så skapar väl han questen i sitt hus. Så alla quest borde finnas i hans hus som dubbletter. Det känns ju lite cheatigt. Alltså han säger ju inga regler förutom att vi inte får titta på videosarna. Exakt, vi får bara inte kolla på videosarna. Det är det han sagt. Jag åker till hans hus och kollar. Ah, om jag hittar böcker som ser ut att vara liksom ofinished, då kommer jag inte läsa dem. Men, men det är böcker. Eller alltså... Så jag tror det är böcker. Här finns en bok i hans hus, men den ser inte ut att vara en ledtråd. Det ser bara ut som... Och då han ligger alla hans kylkerskal ligger här. Ja, jag vet. Och han sa också att man vinner någonting varje stage. Så det är inte liksom... Det är full inte pot att, once, utan det är... Exakt, det är inte full pot once, utan det är full pot i sista och liksom... med varje stage. Och varje stage måste inte vara varje bok heller. Det kan vara flera böcker fram. Alltså jag är ju väldigt ofta i kärnkraftverket. Och det kanske jag borde nämna den här lilla videon också. Kärnkraftverket är utsidan, det är i princip klar. Det är bara den här lilla biten här kvar och fönster. Sen är det klart. Så snart kommer vi se videos som handlar om de olika rummen och lite sådana grejer. Men just nu så, eftersom det är så här skattjakt och alla får vara med på den här skattjakten. Så vill jag verkligen försöka lista ut detta nu. För att om någon listar ut första ledtråden, då kan de andra sno det och försöka komma vidare med det. Så vi vill ju vara de första som hittar det. Åh, jag hittade den! Va? Vart? Jag skulle in och lämna av en massa havsgrejer i biten. Och han har satt den i marken.
Så det var inomhus ändå? Vänta, vänta, jag kommer. Läs inte upp den. Det sitter någonting här i alla fall. För att alltså, jag började ge upp lite. Så bara, men jag har en massa kylkeboxer, du vet. Så jag sprang hit. Ja. Och sen så skulle jag, och sen hade jag lämnat av allting. Och så tittade jag upp och så bara, där uppe. Holy shit. Corner. Det där är fan ett, vänta, okej. Okay. Vi försöker komma upp dit. Vänta på mig. Okej, okay. Vi öppnar samtidigt. Klara, färdiga, kör. Ja, det är en bok. Första, alltså. Du hittar första av de fem också till de här. Okej, jag läser upp den. Ja, läs upp den. Då ska vi se. Med inlevelse, Marcus. I hålet, det stora. Va? I hålet, det stora? Kevins hål. I hålet, det stora, gömmer sig snart Diamonds guld några. Emeralds, ja. I all denna röra, det ni då ska göra är att leta er fram och ta en ledtråd i famn. Ja, det måste ju vara Kevins hål, va? Jag tänkte så här, jag bara, nej, men jag går och lämnar av det som jag fixat med så att vi inte, så att vi inte springer runt med massa saker på mig om vi behöver liksom någonting. Ja. Och sen så skulle jag svinga mig runt liksom och min mus laggade till. Så såg jag att någonting var out of place. Så enda sättet du hittar var för att det är din mus. Det var en ren olyckshändelse. Ja, men det är skitbra då. Okej, jag är redo, vi flyger till Äsland. Ja, det var fan tur. Ja, det var. Men det där är så en av fem. Men jag tror alla de fem leder till samma dock. Okej. Så att vi behöver bara hitta en av de första för att hitta liksom börja vägen. Är det bara att följa den här vägen? Till vänster, höger? Är vi vänster om den här vägen? Ja, här är det. Jävlar vad nära det är. Jag har inte ens tänkt på det. Jag behöver inte ens klippa sådär. Men frågan är då om det är i hålet. Eller det stod i hålet, va? Vänta, jag ska läsa. Alltså, här är en massa, hålet, kolla, ja. Kolla här. Det är en massa grejer utplacerade här. De här kan ju inte Kevin ha lämnat. Oj. Ja, här är en kista också. Vänta. Va? Nej, ingenting i den. Vad tror du vägen? Jag är här nere. Det är ju bara gräva. Jag ska bara kolla alla kister. Jag ser det. Ingenting där. För alltså, de här kan ju inte Kevin ha lämnat. Nej, det ser väldigt så här ditlagt ut, gör det. Okej, men vi hugger dem då. Så vi hugger dem? Vi behövde ju hugga. Det är emeralder och guld. Här hittar jag en bok. Ja, vänta då. Ofta hittar den på den första. Ja, andra står det på den här boken. Hittar du någonting där? Nej, det är troligtvis så. Jävlar, okej. Jävla mycket slimes här. Ja, alltså var dödligt igen. Jag antar att vi ska behålla boken. Alltså, jag för mig, han sa att man fick göra vad man ville med den. Om man vill göra det svårare för de andra så kan man behålla den. Men om du vill vara snäll mot de andra så kan du lägga kvar tillbaka den. För jag gissar på att det finns fler böcker, alltså samma böcker i flera sådana här som menar att fler ska kunna. Fan, vad mycket slimes! Jag tänkte nog på. Han bara, shit, vi måste få det att ta längre tid liksom. Okej. I staden som hyllar en hamburgare stor, kasinon, det bara snor det, då det snor. Mycket har det ej kommit åt de ledtrådar som ska leda er framåt. Men i staden som hyllar en hamburgare stor, kasinon med mera. Det måste vara Avalon. Ja, ostmackan. Ostmackan, ja. Det är fan en bra grej ju. Okej, vi flyger tillbaka till Nerethia och så tar vi nedervägen. För kasinon, vänta. Ja, för kasinon blev stort i den staden. All right. Ostmacka, det var länge sedan man var där alltså. För vi flyger till ostmackan först då, vi bara kollar här snabbt. Ja, jag är redan här. Okej, har du kollat de här lådorna som är? Ja. Antagligen har han lagt ut egna lådor för allting, för att han hade lagt ut eget på den där grejen. Ja, exakt. Han har lagt ut eget allting än så länge. Så. Ostmackan ser tom ut. Inte den här. Det finns ju två till våningar efter den här även också. Så vitt jag vet. Det är den här våningen här. Visst är den här våningen också. Här ligger bara lite grillningar. Inte. Nej, jag tror inte det är ostmackan. Okej, vi kollar gärna. Mycket har det ej kommit åt. Det är ledtrådar som ska leda er framåt. Det kan betyda att det är ett typ i Dannes lotteri. Jag kollar Dannes här. Ja, jag kollade lotteriet. Det är lika bra att. Ja, just det. Lotteriet hade det kunnat vara också. Du kan faktiskt ta och kolla det. Så kolla det här. För det, alltså, det fanns ju inne
i Targena Market. Så det känns som att det här hade kunnat vara inomhus nu. Alltså hos någon. Fast här hade han aldrig lagt in det alltså. Nej, men det ska ju vara accessible men inte för accessible. Exakt, och det här är inte accessible. Det här är överdrivet. Om man hade lagt in det i Dannes privata kistor från ett företag han har sålt och sen köpt det tillbaka. Men däremot, appeal stället finns ju också. Casino med mera, det bara snor. Då det snor. Mycket har det ej kommit åt. Kan det vara det snor, det snor? Kan det vara svarta marknaden här borta? Det är svartsmarkt. The evil bank. Alltså det här. Betala inom en vecka, annars dör du. Det är bra. Jag är inte så säker på detta, men kan det vara en secret dooren där nere? Super Mario 64 dörren. Jag kollade Super Mario 64 dörren. Nej, ingenting i källaren här. Jag vet att Dannes första lotterimaskin som låg på Kungavägen här borta, den matade ju, om du matade in pengar när den inte hade vinster i sig så snodde den ju pengar. Ja, men kan det inte vara det då? Jag vet inte, det är problemet att den existerar egentligen. Kan det vara Dalahästink? Nej, vi snor hästar. Jag vet inte. Alltså jag saknar nästan tiden då det var minecart som var transportmedlet. Det var mycket coolare sätt att travla på. Men hur många ledtrådar ska finnas utlagda, har han sagt? Det vet jag inte. Men han måste ha hunnit längre än två. Vi lägger på detta på hyllan så länge så återgår till vårt normala liv. Okej, så nu när vi har återgått till vårt normala liv igen så... så ska jag berätta lite vad som händer här. Jag har helt enkelt byggt klart utsidan av återvinningscentralen. I princip, ni såg tidigare hur mycket jag hade byggt klart. Och ska precis börja med insidan. Men jag har lämnat lite extra jobb här vid sen om. Som jag faktiskt måste göra för att jag har slösat mer. Mer än säkert 1500 diamanter på kärnkraftverkets projektet. Av att köpa material. Och att köpa designer och såna här grejer också. Mm. Och det har gjort att jag har blivit ganska punk. Jag har faktiskt inte jättemycket diamant kvar. Jag har under 1000 kvar. Så jag måste göra lite så här redstone-arbete för att få tillbaka... Lite sidework. Så jag har både en brevlåda att göra. Smurres privata brevlåda. Den är redan betald. Den är till och med redan betald, ja. Men den här är viktigast. Och det här, vad är detta, Smurre? Vad är det du ska ha här? Okej, okay. Så... Det är så här att jag har ju en, det finns en våning under här. Mm. Jag ville ha en trappa typ här eller på andra sidan, men jag tänker vi är ändå en modern marknad liksom. Och vad är inte en modern marknad utan en hiss. En snygg hiss rakt in i väggen här. Ja, men exakt. Så du vill att jag ska bygga en hiss här. Vill du ha att... vad är det? Hur stor är den här väggen? Den är tre. Den är lite ojämn, vilket stör mig lite. Men, Jag tänker att om det hade varit en dörr till hissen. Att du öppnade en dörr och sen var hissen där inne. Det hade kunnat funka. Det hade varit coolt. Men jag tror inte det hade fått plats för att det måste vara en tre pistondörr i så fall. Ja, nej, ingen stor jävla pisten där. Då måste man ju typ gå nästan fem block in extra innan. Ja, men exakt. Men det som är bra med tre dock är att hissen kan vara tre och fungerar. Du skulle kunna köra så eller bara en vanlig dörr in här och sen så är den tre på insidan. Så dörren är enkel, men på insidan är den tre. Hade gått, men om du vill att det ska stå ut och att folk faktiskt ska använda den så borde det vara lite mer än en dörr. För annars kommer nog folk tro att det är ett kontrollrum eller någonting så här. Okay. Så den borde vara öppen typ så här? Jag tycker att den borde vara så här. Öppen, ja, men då gör vi den så. Och du borde nog också ha någon slags ram med någonting också. Men det kan vi ändra. För att det här lilla berget som är här, du ser, det tog ju basically slut direkt här. Vi får liksom bygga ut det lite. Ja, eftersom. Jag tar och bygger hissen först och så får du bygga över det, va? Exakt. Så får vi helt enkelt bara bygga över det. Så jag vill egentligen bara att den ska liksom kunna, du ska kunna kalla på hissen. Knappen helst på den här sidan då, så att man kan bygga in den lite extra.
Så man ska kunna kalla på hissen och sen så ska man ju bara helt enkelt kunna åka ner med hissen och sen åka upp med hissen igen. Yes. Det, ja, det fungerar definitivt. Ett requirement är att vilket material du vill ha på kanten här. För vill du ha, om du vill ha hissen precis bredvid en vägg, vilket du antagligen vill ha, då är det slimeblocks vi handlar om. Så att du kan antingen använda terrakotta. Ja, just det. Glazed terrakotta kan du använda. Eller så kan du använda någonting som har ett inventory. Så det, och det kan vara pistons, och det kan vara, eller pistons har ju ett inventory, men de är inte... Funkar terrakotta? Jag tror du bara har glazed terrakotta som funkar det. Ja, glazed terrakotta är det som fungerar. Det är bara glazed terrakotta. Jag tror det. För jag vill ju gärna ha att det ska vara en vägg här och sen så får hissen börja efter här. Exakt. Så den kommer ju gå längs med väggen ner hit. Jag kan hitta någon glazed terrakotta som har minst mönster i sig och passar någorlunda färgen. Jag tror att svart passar nästan alltid. Fast det är inte den svarta vi vill ha. Vi vill ha den gråa i så fall, för den gråa är väldigt grå. Men den svarta är ju röd också. Gråa skulle jag nog vilja ha i sånt fall. Så här djupt i alla fall. Så djupt. Här är liksom, här gräver, är sista... gräver du en ingång i den våningen runt också eller? Uh-huh. Nej, men det är bra. Det här kan jag jobba med i Creative nu på den andra servern och så. Nej, men absolut. Absolut. Så får du lite money money money. Lite money money money. Det är faktiskt 6 stacks, så det är fan bra, är det? Ja. Hur mycket är 6 stacks i diamanter? Vänta. 64 gånger 6. Det är ändå 384 diamanter. Och sen kanske du skulle göra en hiss till. Ja, i ditt hus där, ja. Beroende på hur bra den här blir. Beroende på hur bra den blir och beroende på om den kan få plats någonstans i mitt hus på ett snyggt sätt. Du vet, ja. I mitt hus så måste det vara riktigt mycket design. Exakt, och det är väldigt tajta väggar och grejer här som inte har mycket plats inuti liksom. Så det kan göra det lite svårt här inne. Men det är garanterat en hiss som ska vara. Åh, Marcus. Ska vi köra Worms idag? Oh, det kan vi. Ja! Matilda vill. Har ni hittat questgrejer? Nej. För min videos skull så... Vi fick reda på att det inte fanns fler just för tillfället. Så vi satt och letade jättelänge i onödan. Men ja, det kommer mer. Så det kommer bli lite olika så här... ja, vad ska man det säga? Det förbereds faktiskt just nu. Ja, det kommer bli olika moment i de här videorna där vi letar efter de nya. Får vi försöka hålla lite mer koll på ifall de finns eller inte. Oh, jag hittar första. Hittar du? Jag hittar den också. Okej, nu är vi tillbaka med den andra grejen. Vi slutar aldrig med detta för att jag spelar inte in någonting emellan. Men vi har fått nys, vad säger man? Vi har fått nys om ny information. Ja, vi har fått ny information om att det finns en till ledtråd ute i världen. Och jag och Smurre ska nu gå och fetcha den här. Ja, vi möts vid... Jag ska bara gå och köpa massa biff hos dig. Jag måste ändå hitta ut från Nether. Så att... Alltså jag hittar aldrig i Nether. Alltså hur mycket man än flyger, det går fan inte. Kan vi mötas i Nether-hubben eller? Ja, det kan jag. Men efter det så får vi inte säga någonting vart igen. Så. Nej, alltså det är jättejobbigt för ni får Men jo, vi fattar ju det själva liksom. Vi vill ju inte avslöja någonting. Vi har liksom Kraftan och Toffe i samtal just nu som båda sitter och letar. De letar fortfarande efter den andra ledtråden för att ge lite kontext. Ja, jag hittade precis den andra. Va? Oh. Va fan alltså. Smurren kommer hit fort nu för fan. Ja, jag vet. Jag är på väg. Men jag måste ju liksom hitta hem. Gå snabbare. Någonting säger mig att jag är på väg åt fel håll då. Ja, men det är bra att någon går åt fel. Alltså det här är värsta såhär rat race, du vet. Att alla är såhär till samma mål och man måste skynda sig. Annars får ingen vinst eller så. Fast den andra fattar jag inte. Åh, gud! Toppen, du har aldrig sagt någonting bättre i hela tiden. Genom ingen hjärnkapacitet för det här nu, för du vet att... Både Toffe, du och jag är jättekompetitiv. När du hetsar Toffe, då kommer han ju liksom så här, och nu jävlar. Och så blir han ju liksom,
Så håll käften nu, Marcus. Nu håller du käft. Hitta fan inte ut ur Nether. Visst är Nether-hubben på noll? Ja. Vad fan är du ens? Varför är du vilse en dag som denna? För att det var ju någon som bara, ah, nej, men du kan ju fortsätta på Nethervägen. Och sen kom då... Jävla toppen drog en decoy! Han vet vad det är! Han bara försöker skicka ut oss i det vilda så att jag hittar det. Vilken jävel! Vilken ful fan. Ja, toppen säger åt Smur att jobba på Nethervägen. Fan, den här toppen var smartare än vad vi tror. Ja. Passa er. Ja, nu börjar jag närma mig i alla fall. Okej, bra. Jag är så jävla ivrig för det där. Förlåt, alltså, kolla det. Jag hoppar runt och vänta, jag måste landa i 2 sekunder bara. Så måste skynda hit också så att ingen annan kommer ut. För att se dem i vilket håll. Ja, exakt. Jag vet. Fan, men den lita går inte fortare. Alltså, ni racear verkligen just nu. Är du här? Chilla, ta lite en tid. Det är så jävla stressade för det. Jag vet. Tror inte jag är stressad som liksom måste flyga i Nether och bara så här. Alltså jag dör ju typ varenda jävla sekund jag flyger runt här inne. Ja, men det är bättre att dö än att komma för sent. Fy fan, vilken partner alltså. Ja, det är så jävla bra är det. Men jag fattar inte, alltså jag typ åker in och fastnar i grejer, alltså det är så här. Först nej men du är ju toppen! Han sniker! Han vill ju kolla vart vi ska någonstans! Vilken jävel! Det här är exakt jag vill att det ska vara! Det måste liksom såhär, folk vet inte, de följer dem efter och så måste de fly därifrån för att inte bli efterföljda.